1993 var det sista året av min barndom, alltså 12-årsperioden, innan jag blev tonåring. Våren 93 pryade jag ombord på en av färjorna som farfar jobbade på, precis innan han gick i pension. Jag var halvvägs genom mellanstadiet här. Och det var runt den här tiden som jag började umgås mer och mer med Vrångekillarna på rasterna. Jag vet inte exakt varför jag blev så bra kompis med dem. För de kunde också vara mer stökiga och våldsamma än Donsekillarna. Bland Donsekillarna så var det mest Magnus som kunde slå en hårt på armen typ. Samuel var typ irriterad på Magnus av någon anledning. Sa att Magnus klagade mycket eller gnällde eller något. Jag märkte inte så mycket av det. Men ja, en gång när jag sa himla Magnus eller något sånt där i skolan, så sa Magnus till läraren, han sa himla åt mig. Men Vrångeborna bråkade mer öppet med varandra. Kastade saker och fällde varandra i korridoren. Men det var sällan på allvar, så jag började också försöka fälla dem i korridoren. Vrångeborna ville ofta skriva specialarbeten om sjörövaren Johanna Hård, eftersom hon hade bott på Vrånge. Andreas Ström gillade Star Trek, minns jag. Han hade en plansch på rymdskeppet Enterprise i sin bänk. Jag hade bara sett filmerna Star Trek 3 och 4 som gick på tv hösten innan. Jag tyckte de var bättre och intressantare än Star Trek The Next Generation, så jag bara orkade se några avsnitt. Men Per brukade alltid håna Star Trek. Tyckte strålning var löjligt och att Stjärnornas krig var bättre. Jag minns att det var något med säckpipemusik han gjorde narr av i början av Star Trek 3. Men Andreas Ström var ganska teknikintresserad och blev elektriker. Erik Sjöberg bodde i ett rätt stort hus som jag minns när vi var hos han på kalas. Erik, Sara och Jonas fyllde samma dag och hade kalas ihop. Jag minns bara deras kalas på Vrånge och vagt ett annat som jag inte minns exakt hos vem. Lars Julin var den mer tystlåtna av dem. Erik Sjöberg och Jonas Nilsson var de clowngäster. Jonas Nilsson började snacka på en samhällslektion att han ville gå med i kriget som pågick i Balkanländerna. Jag vet inte om han var allvarlig, men det var han säkert. Han hade en plansch på en kvinna i underkläder fastklistrad i bänkluckan. Kalle Huld, musikläraren, sa åt honom att ta bort den. Och Jonas rev bort den, men en bit hängde kvar typ. Vilket jag tyckte såg så roligt ut. Min bänk var full med pappersvikningar. Jag sysslade en del med origami då. Jag hade en origami-bok som visade hur man kunde vika olika dinosaurier med papper. Så min bänk var full med de vikningarna. Och det får mig att minnas, just det, Andreas Tullock gick i våran klass den våren. Andreas Tullock var en styrsebo som tydligen var mobbad i sin klass på Styrse Kallvagsskolan. Så han fick gå i våran klass på Donsö några månader i slutet av 5:an. Så då gick det 3 Andreas i våran klass. Men han var rätt... Jag minns inte att jag hade något bra intryck av honom. Jag tyckte inte om hans attityd. Så jag kände inte riktigt någon sympati för honom. Jag minns att Samuel och de andra sa till mig, ja, du är tyken mot honom också, eller? Det var ingen som gillade honom. Och själv störde han sig på Ulla-Britt och sa, hon är en kärring typ. På en Vrånge-utflykt. Så han gick inte med oss länge. Bara några veckor tror jag det var, i slutet av vårterminen. En annan sak jag minns från mellanstadiet är att vi gjorde en pjäs om den lutherska reformationen. Och vi fixade rekvisita hos Anna Bergman. Hon hade en cool mantel som jag hade i pjäsen. Och som jag sedan kopierade i syslöjden. Men när vi var hos henne så började hon gråta. För att jag och Samuel och de mer var så kaotiska och odisciplinerade. Hon var liksom lite av en redig flicka som organiserade och tog skoluppgifter seriöst. Men det blev tydligen en bra pjäs eftersom Ulla-Britt ville att vi skulle spela den för de andra klasserna efteråt. Anna Bergman spelade Martin Luther och jag spelade huvudmotståndaren. Anna Bergman hade också en rivalitet med Frida när det var deras tur på roliga timmen. Hon ville göra bättre underhållning än Frida. De flesta killarna brukade bara visa någon film när det var deras tur att hålla roliga timmen. Istället för att titta på något. Sedan gjorde jag ett nyckelskåp till föräldrarna i träslöjden. Som såg ut som ett stort hänglås. Och en fjöl eller bakspade till brödbak åt farmor och farfar.
Och på skolgården så spelade vi ibland luffarschack. 3 i rad med stenar och kottar. Jag minns att jag jämt förlorade mot Magnus och kunde se på hans ansikte att han visste något. Och jag började misstänka att den som börjar har en garanterad chans att vinna om den lägger i mitten. Så eftersom Magnus alltid började och alltid la i mitten så sa jag den här gången börjar jag. Och så gjorde jag samma sak och vann. Och Magnus bara, nej, du har listat ut det. Så efter det kunde inte jag och Magnus spela det mot varandra längre. Eftersom vi båda visste från första draget hur man vinner. Jag minns också att det var på rasten i mellanstadiet som jag första gången kände av den där smärtan i en muskel i bröstkorgen nära hjärtat. Det går alltid över fort, men första gången undrade jag om det var en hjärtattack eller liknande. Det är en rätt vanlig smärta som många får ibland. Men jag tycker fortfarande den är obehaglig när den händer. Och vi hade sexualkunskap i mellanstadiet. Men innan vi hade det så fick jag reda på hur barn blir till kanske i 4:an. När jag och Jonas Nilsson satt i biblioteket. Och han hade tråkigt och skulle slå upp hur samlag går till i en biologibok. Mitt första intryck av hur barn blir till fick jag från ett tv-program när jag var liten. Men eftersom de inte visade samlag utan bara nämnde ägglossning och närbilder på vad som hände inuti kroppen, så fick jag intrycket att när en vuxen man och kvinna står och kysser varandra så kommer ägget upp genom mannens hals som han överför till kvinnan. Och jag förstod inte, när vet mannen att han har ett ägg han kan föra över? Jag tyckte det verkade lite läskigt, så jag tänkte, jag har ingen brådska att bli vuxen. Så när jag fick reda på hur det egentligen går till så lät det mycket bättre. Även om det fortfarande var lite chockerande att alla föräldrar har sysslat med sådana grejer. Och att det gäller att inte vara blyg när man ska göra barn. Jag undrade om tjejerna också visste om detta. Från själva sexualkunskapslektionerna minns jag dock inte mycket. När vi hade kortlöpning i gymnastiken utanför på vägen när det var varmt ute, så var det alltid jag och Anders Bergman som fick springa ikapp. Och vi kom alltid exakt lika på mållinjen, förutom sista gången då Anders kom i mål någon sekund snabbare. Vi var på konstmuseet inne i Göteborg en gång. Och så hade de en tavla med på utställningen med en rumpa som bajsar, målad i klassisk stil. Och Anders sa typ, ska du bli en sån galen konstnär eller? Och jag tänkte att det kanske man skulle göra. Jag gillade galna grejer. Fast jag kunde vara känslig mot vissa saker också. Till exempel en gång blev jag svimfärdig när läraren och någon i klassen pratade om bly eller blodförgiftning i skolan. Typ sjukdomar och sånt gör mig lätt svimfärdig när jag hör eller läser om det. Så att jag blir yr i huvudet och måste lägga mig. Tydligen kunde min farfar svimma ibland. Till exempel en gång var han ute och pilkade med någon som fick kroken genom fingret eller handen eller något. Och så behövde han farfars hjälp för de var ensamma ute på en liten båt. Men farfar svimma. Sedan minns jag också att Jens och Hampus i Per Anders klass var rätt uppfinningsrika. Hampus hade byggt en egen bil eller fordon som han körde till skolan med en dag. Hans pappa, Stig Kihlström, var en rätt excentrisk person som ursprungligen inte var från skärgården. Hampus är inte med på klassfoton från lågstadiet. Han verkar ha börjat i Per Anders klass hösten 91, 5:e klass. Jag minns att vi var på kalas hos Emil hela klassen och såg Hot Shots 2. Måste varit den våren, eller våren 94. Emil var lite av en Bill Paxton-typ, högljudd. Han såg redan på skräckfilmer som fredagen den 13. Jag minns att när Hajen gick på tv så fick många i klassen inte se den för sina föräldrar. Och jag fick inte se den heller. Men Emil var en av dem som fick se den. Och jag trodde detta hände i mellanstadiet. För jag har en minnesbild av att vi är inne i syslöjden i nya skolan. Och diskuterade vilka som fick se Hajen och sina föräldrar. Men nu på nätet har jag funnit en databas där man kan kolla när program sändes på tv. Ända tillbaka till 90-talet. Och Hajen gick bara på tv när jag gick i 3:an på lågstadiet. Så frågan är om vi hade slöjd i nya skolan även när jag gick på gamla skolan. Och därför minns jag fel. Eller om jag även minns fel plats av någon anledning. Samma sak med tv-serien MacGyver. Mitt minne av MacGyver är att den serien gick på söndagkvällar. Och att när avsnittet var slut var det dags att gå och lägga mig. Och sedan gå upp och till skolan nästa morgon.
Men i databasen står det att MacGyver gick på onsdagskvällar klockan 7, vilket är ganska tidigt. Och sedan på fredagskvällar klockan 7. Därför är det bra med sådana databaser. För många minnen man har är ofta ihopkopplade med underhållningsmedia. Så på tal om underhållningsmedia. Mega Man 4 kom ut i slutet av januari det här året. Och jag följde fortfarande den spelserien på 8-bitan. Även om vi nu hade Super Nintendo. Så jag köpte Mega Man 4 någon gång tidigt den våren. Mega Man 4 hade en cool idé att Mega Man reste till Sibirien för att stoppa Dr. Kozak. Och en vandrande mekanisk resväska hjälpte en ibland på vägen. Jag hade dock lagt märke till Dr. Willys tefat i slutet av Mega Man 3, så jag misstänkte att Dr. Willy överlevt. Men det var ändå en överraskning att Dr. Willy dök upp igen efter att man klarat Dr. Kozaks slott. Och sedan tar sig igenom ett till slott. Musiken är inte lika tung eller ödesdiger som Mega Man 3, men är ändå rätt cool. Särskilt i de 2 slotten. Bättre story och bättre slut än i de tidigare spelen. Det enda jag inte riktigt gillar med Mega Man 4 är robotmästarna. Deras banor är inte lika kul att spela igenom som i Mega Man 1, 2 och 3. Sedan följer Mega Man 4 lite mer Mega Man 2-stilen med samma bossmusik till både robotmästare och de större bossarna i slotten. Och den bossmusiken är den sämsta hittills. Dock fick Dr. Willy ett coolt och dramatiskt slutbosstema. Sedan återanvände de huvudtemat från Mega Man 2 också i eftertexterna. Så Mega Man 3 försökte gå tillbaka lite till Mega Man 1. Så försökte Mega Man 4 gå tillbaka lite till Mega Man 2. Fast jag föredrar ändå Mega Man 4 över Mega Man 2. Det finns inte så mycket negativt att säga om Mega Man 4. Men förutom slotten är det inget speciellt heller. Och ljudeffekten när man laddar upp skott är bara jobbig att lyssna på. Den dränker bort allt annat ljud. Det här var första Mega Man-spelet där man kan ladda upp skott. Men det var något jag hade kunnat vara utan. Sedan laddas bossarnas energi upp så långsamt innan man börjar striden. Jag gillar hur Mega Man 3 flöt på bättre. Jag minns att Anders Bergman också följde Mega Man-spelen. Men han sålde det gamla spelet när han köpte ett nytt. Det kallades för att byta spel som man kunde göra i vissa butiker i stan. Så jag tyckte han nedgraderade efter att ha bytt Mega Man 3 mot Mega Man 4. Ett annat spel som jag fick upp intresse för var Super Mario Kart. Jag minns inte vad som tilltalade mig när jag läste om spelet. Kanske det var att jag diggade Super Mario World. Och det här var första Super Mario-spelet sedan dess. Kanske för att man kunde spela som Bowser i Super Mario Kart. Kanske för att man kunde spela 2 samtidigt. Och kanske för att det fick bra betyg. Jag minns att Joel eller någon hade varit inne i stan med mormor. Och mormor hade även sagt till mig att vi kunde åka in till stan och göra något kul någon dag. Så jag tog tillfället i akt och frågade om vi kunde åka in till stan och bland annat åka till en leksaksaffär. Så det gjorde vi. Jag minns att vi även var på Buttericks och McDonalds. Men när vi var i leksaksaffären så köpte jag Super Mario Kart. Och det är ett spel vi haft mycket kul med, så jag är glad att jag köpte det. Det här var tv-spelens gyllene tidsålder. Innan de blev så fokuserade på realistisk grafik och att efterlikna filmer. Men jag hade inte särskilt många Super Nintendo-spel. Det var inte ofta ett nytt spel fångade min uppmärksamhet. Jag hade Lemmings som jag kanske köpte hösten innan eller fick på jul. Och jag vill ha det för jag hade testat det hos David Patriksson som hade Lemmings på PC. Joel lånade även Super Adventure Island och Mickey Mouse Magical Quest av någon, som var rätt kul. Och jag minns att jag spelade Tiny Toon Adventures med Per, som Joel också måste ha lånat av någon. Jag har ett vagt minne av att vi spelade det hos Per också. Men Per hade inget Super Nintendo, så det kan inte stämma. Eller så var det Per som lånade det av någon åt oss. Jag minns att Per sa att han föredrog enkelheten i grafiken på 8-bit Nintendot, som han gillade att teckna av, så att han inte var redo att skaffa ett Super NES sen. Per köpte ett coolt spel till Nintendo 8-bit som hette Euphoria, kanske det här året. Det var lite som Metroid, där man utforskade en värld och hade cool musik. Jag lånade också ibland en Nintendo-kassett med 190 spel i som Samuel hade. 190-spelet kallar vi det för.
Men de flesta spelen på den kassetten hade ingen vidare kvalitet. Mitt favorit var Gyros, där man åkte igenom solsystemet från Uranus till solen. Och vid varje planet fanns en boss. Jag spelade även igenom Legend of Zelda, A Link to the Past, så jag inte heller minns vem vi lånade av. Jag har inte nämnt Zelda-spelen eftersom de inte är mina favoriter. Jag är inte så förtjust i labyrintspel där man måste gå fram och tillbaka och prova en massa saker för att hitta sig fram. Inte ens Metroid var så stort och komplicerat som Zelda. Och jag föredrar nog science fiction framför fantasy. Men det kunde vara ganska stark stämning i det första Zelda när man hörde drakskrik när man var nära en boss. Det var något jag saknade i Super NES-versionen. Och på den tiden hade man mer tid att spendera på sådana spel. Joel gillade nog Legend of Zelda eftersom det var han som skaffade spelet. De började med japanska Zelda och Super Mario-serier i Nintendo-magasinet det här året, vilka höll lite högre klass än de amerikanska. Just det, Joel opererade bort mandlarna det här året. Vi var på utflykt med Jenny Kruse, ett skepp som jag tror Missionskyrkan hade. Vi har lite film på det skeppet, filmat från Villa Solkullen 91. Jag minns också att jag åkte med David Patriksson och hans föräldrar i deras båt någonstans till norra skärgården en dag. David Patriksson hade redan en dator, eller om det var hans brorsas, och han och Stefan Jakobsson kollade redan på porr på den. Jag vet inte om de hade någon enkel uppkoppling till internet redan då, eller om hans äldre bröder lagt in saker de fått tag på via diskett. Tror inte de hade internet. Det var i alla fall ingen hög bildkvalitet på de filmklippen. David och Stefan ville visa mig, men jag var inte så sugen på att se det. Det var liksom inga normala grejer. En film där en kvinna badade i ett badkar som några nakna män runt omkring urinerade i. David och Stefan sa typ, det här kan du se på, det är helt naturligt. David och Stefan hade en del extrema intressen, lite som Jonas Nilsson. David Patriksson lekte ofta med militärleksaker och gillade våldsamma filmer. Stefan var intresserad i seriemördaren Jack Uppskäraren. Jag undrade vem denne Jack Uppskäraren var som Stefan igen pratade om. Per visste vem det var, så han förklarade typ att det var en seriemördare i London på 1800-talet. Men det var på den datorn Patriksson hade Street Fighter 2. Och det var ett rätt kul spel, så när jag tröttnade på Turtles in Time så bytte jag det mot Street Fighter 2. Dock tröttnade jag ganska snart även på Street Fighter 2 och bytte det till BOB eller Bob. Men det spelet visade sig inte riktigt vara i min smak. Klarade inte ens det spelet. Så senare ångrade jag att jag inte behöll Turtles in Time. Och det var när vi spelade Street Fighter 2 som vi började kalla Per för Pek-Per. För han skulle alltid gå fram till tvn och peka på en massa detaljer på skärmen. Och ibland hade vi förstås lite tråkigt och visste inte vad vi skulle hitta på. Tristess var alltid lite av ett problem. Inte bara när vi var bortresta. Under den här perioden hade jag gjort en pappersvikningsgrej med olika färger, bakom vilka jag skrivit ner saker som till exempel rita, leka med Lego, leka ute, spela tv-spel, se på film och så vidare. Det var 8 saker jag hade skrivit, men jag minns inte exakt vad de 8 sakerna var. Så bad jag någon kompis välja en färg och så skulle vi göra det som stod under. Men det blev ofta att om vi inte kände för att göra det som stod så gjorde vi om. Det löste inte riktigt problemet. När vi lekte utomhus så hade vi typ vattenkrig eller något, om det var sommar. När vi hade vattenkrig så hade jag vattenpistoler. Men några tog med sig vattensprutar hemifrån. Sådana som det ibland ligger annan vätska i än vatten. Så vi andra blev alltid lite paranoida att det kanske inte var rent vatten i, men rester av någon kemikalie. Så när vi fick det i ansiktet så föreställde vi oss att det sved i ögonen typ. Även om det kanske bara var rent vatten. Jag minns att Magnus hade en sån och blev så irriterad på att vi var så pjoskiga. Jag har sprutat mig själv i ögonen med den här så jag vet att det bara är vatten. Det här året började jag umgås mer med Per än tidigare. Som jag sa i förra delen så ringde han ofta och ville umgås 92. Men jag sa nej hela tiden för jag litade inte riktigt på honom efter alla konflikter. Men jag började få lite dåligt samvete efter att han slutade ringa och jag inte hörde från honom på ett tag.
Så då bestämde jag mig för att om han ringer igen så kan vi väl leka ihop. Och ett tag senare så ringde han igen. Och han var betydligt trevligare och lättare att umgås med nu. Jag minns inte exakt vad vi gjorde i början. Jag minns att vi ritade teckningar hos honom några gånger. Jag misstänker, baserat på vad Per sagt senare, att han alltid var avundsjuk på att jag kunde rita bättre än honom. Att han ville umgås för att kanske småtävla med mig på nära håll och jämföra våra teckningar. Jag vet inte, men även om han nu var trevligare mot mig så kunde han fortfarande vara fientlig mot andra. Och jag håller inte nödvändigtvis med om att jag kunde rita bättre än Per. Jag tyckte Per hade en rätt cool stil. Men jag var väl mer känd i skolan för att kunna rita bra. Pers mormor och morfar bodde som sagt granne med oss. Men Per bodde lite längre bort vid en lanthandel som existerade på den tiden. Den lanthandeln brukade vara affären på Donsö innan de öppnade Yngves Livs 1980. Och det huset Per bodde i brukade tydligen vara postens gamla hus. Pers föräldrar var fortfarande gifta vid den här perioden, men sedan skilde de sig. Anledningen var tydligen att Pers pappa Urban var homosexuell. Per hade 3 yngre syskon, Kajsa som var i min lillebrorsas ålder och Tove och Björn som var yngre. Per var den mest kreativa av alla mina barndomskompisar. Och det var naturligtvis kul att kunna rita med någon som också gillade att rita och var bra på det. Han delade mitt intresse för illustrationer och design, till exempel grafiken i tv-spel. Så det var kul att kunna snacka med någon om sådana saker. Mina övriga kompisar, som till exempel Samuel, var mer intresserade av att spela fotboll och liknande. Även mina kusiner David och Anders pratade ofta om fotboll eller ishockey med varandra när vi träffades. Och jag var liksom inte ett dugg intresserad av det. Så det bidrog också till att jag började umgås mer med Per det här året, efter att vi blivit kompisar. Per var också rätt kunnig, bra på ord och språk och uppmärksam kring omgivningen. Så han hjälpte även mig öka mitt ordförråd en aning och rättade felaktig kunskap som jag hade. För Per Anders hade tutat i mig en del nonsens, så Per undrade var jag fått vissa saker ifrån. Och när jag nämnde att det var något Per Anders berättade för mig så reagerade Per: "Om en Per Anders." Både Per och Per Anders kunde agera lite storebror åt mig. Eftersom jag inte hade några storebröder och inte vet hur det känns att ha några, kan jag tänka mig att det skulle kännas lite som med Per och Per Anders. Sedan var Per ganska rolig också. En sak vi började göra den här sommaren var att spela in våra röster på kassettband. Välkommen till Sportiga Sportens sportsändare. Sponsrad av B. Visst, bara. Nu ska vi blanda Lego. Hej, jag heter Ika Rutan och idag ska vi lära oss hur man blandar Lego. Då gör man så här. Det är så lätt och Oskar lätt och han lär sig så. Så blandar man Lego. Per tyckte att hans röst lät konstig när han hörde sig själv prata. Jag heter Ika Rutan, idag ska vi lära oss hur man äter godis. Då gör man så här. Ja, nu låter jag kanske lite konstig, men det är bara så. Och nu är det tillbaka till Långben. Nu ska Långben prata. Långben, kan du säga 6 laxar i en laxask 30 gånger snabbt? Kan du det, Långben? 6 braxar i en last. Gud vad bra, det är ju nästan så det kan vara med i olympiska spelen. Ja, Långben, vi gör olympiska spel där man ska säga 6 laxar i en laxask 30 gånger snabbt. Ska vi det, Långben, eller hur? Jag bara undrar, ska vi göra så? Ska vi det, Långben? Jag bara undrar, nu lyssnar vi på det. Ika i rutan var ett barnprogram som gick på tv 1989. Det gick säkert i repris det här året också. Där sitter Åke. Undrar vad han läser för någonting. Åke läser en tjock bok. I sånt här material är det alltid en massa insidesskämt som hör till den tiden och de intressen vi hade. Så jag vet inte om jag kan förklara allt. Välkommen till frågelådan av Per. Nu ska vi presentera dagens lag. Det är Jag
Vem? Kan du säga ditt namn högt och tydligt så alla små barn hör? Kan du säga det nu? Ja, mitt lag är Rösus riddare. Rösus riddarna mot Bases bassar. Bases bassar. Ja, nu börjar vi med fråga nummer 1. Och om de kan svar så får de säga Ica i rutan är bäst. När de kan svaret så säger jag svaret sen. Okej? Nu kommer första frågan. Hur många fingrar är det på en hand? Jag har 3. Du måste ju säga Ica i rutan är bäst först. För annat får du inte svaret. Nu får bassar 1 poäng bara för det. Och ni får 1 minuspeng fast ni hade ingen poäng först. Så då får ni 1 minuspeng ändå. Vilken färg har solen? Ja, men se till att svara nu. Men det är faktiskt inte... I rutan är bäst. Ja, vad är det svar då? Att solen måste ju vara grön. Gud vad bra, det är ju alldeles rätt här var. Och nu ska vi ta, nu får, gud vad hette ditt lag nu igen? Kan du säga det högt och tydligt? Röses riddare. Röses riddare, okej, nu ska jag andas lite. Nu kommer fråga nummer 3. Vad gjorde jag nu? 1 hosta, 2 hosta eller 3 hosta. Vad blir rätt svar? Är det någon som kan det? Hosta. Gud, du kan ju ingenting, Rösus riddare. Jag gjorde ju faktiskt, jag vet inte vad jag gjorde. Jag andade, jag levde. Jag gjorde allt utom att hosta. Fel svar, fel svar. Nej, nu tycker jag vi stoppar och lyssnar hur jag har pratat, okej? Tummeliten ska gå genom huset som kallas spöket. Och nu börjar vi. Tummeliten har vi här. Kan Tummeliten säga någonting? Säg taxen, laxax. Det var ett inträdesprov. Säg det. Gud vad bra. Nej, jag bara ska nej mig. Långben är inte här. Långben har avlidit. Långben är inte här. Vi har Tummeliten istället. Nu eldar vi upp Tummeliten. Ha ha ha. Långben vill säga något. Långben, kan du tala? Tala till mig. Tala. Vi eldar upp Långben. Det var Långben som skrek. Vilken rolig historia. Som berättas om mig. Ica i rutan för 130:e gången. Det är alltid lika roligt. Väninnan till den nyblivna mamman. Är det jobbigt att ta hand om Helmut? Ja, hela världen går till kras för mig. Ja, så är han så bråkig. Jag har haft sönder min jordgrupp. Ha ha. Så måste man skratta. Nu eldar vi lite här. Jag ser. Hejsan, vi har en ny gäst här idag. Han kommer ända långt bort från svampriket. Han heter Roy men kallas för... Israel! David Patriksson. Roy var en av Copa-barnen. Jag heter Ville och Aha. min rival är Fristedt. Aha, så bra då. Nej, nu vet ni. Nu vet du vad vi gör? Vi kan börja så här. Först ska de gissa vad jag gör för ljud nu. Okej? Är det bra? Ja, blunda då. Lars så... Gud vad tråkigt detta. Nej, fy. Vi kan ju ingenting idag. Nej, stopp. Det är nästa fråga. Kan du det, Putte? Kan du det? Svara, Putte. Ja, du sa nog. Du sa. Gud vad tråkigt detta var. Hoppas inte Putte. Vi fångade ett åskljud på bandet. Vilket betyder att det är inspelat på sommaren. För det åskar nästan bara på sommaren i Sverige. Hej alla barn! Hej Anne Långben! Jag vill hälsa er hjärtligt! Du är välkommen! Så blir man om man spelar Sega. Se upp för semestersabotör. Supersemestersabotör. Vi spelar ofta ljud från Ovid och hans gäng. Den serien med en TV som dyker upp överallt. Dina
världens värsta sabotörer. Vad är det för barbar som har... Jag och Per umgicks även med David Patriksson och Stefan Jakobsson en del av detta året. David Patriksson var inte någon som gillade fotboll, men han hade ett intresse i kampsport. Så han och Stefan gick i någon kampsport vid den här perioden. Vet inte om det var karate eller judo. Jag hade umgåtts med Patriksson en del och genom honom lärt känna lite folk som Stefan, Niklas och andra i hans klass. Men vid den här perioden började jag umgås mer och mer med Per och Patriksson började umgås mer och mer med Stefan. Och ett tag så umgicks vi 4 ihop. Men sen blev det någon konflikt mellan oss och David Patriksson som gjorde att jag och Per inte ville umgås med honom. Fast vi var fortfarande kompisar med Stefan. Sedan blev jag kompis med Patriksson igen året efteråt. Men det tog längre tid innan Per blev sams med Patriksson. Jag och Per blev ovänner med David Patriksson av olika anledningar. För det som gjorde att jag blev sur på David Patriksson var att han plötsligt började kasta anklagelser mot mig eller något på en rast i skolan där han liksom avslöjade vad han egentligen tyckte om mig. Och då var inte Per närvarande, för han hade börjat på högstadiet på Styrsö. Att Per också kunde bli sur mot David Patriksson är egentligen inte så konstigt, då Per inte gillade särskilt många och var fientligt inställd mot de flesta. Vad som är lite förvånande är snarare att Per kunde umgås så lätt med David och Stefan till att börja med. David och Stefan är liksom med en del på de kassettbanden vi spelade in. Förutom David och Stefan så tror jag inte Per gillade eller kunde umgås med några av mina andra kompisar. Särskilt inte mina klasskamrater. Och mina klasskamrater gillade inte Per heller. Levi tyckte Per var hälften tjej, hälften pojk. Per var lite fjollig av sig och umgicks kanske mer med tjejer. Men han kunde också kalla tjejer för fitta och säga att tjejer ska hålla sig på mattan. Fast jag vet inte hur seriös han var. Han kunde vara enormt tramsig och skvallrig och definitivt en feminin typ. Han snackade hånande om någon tjej som gått med i Hare Krishna-rörelsen. Och jag kände liksom inte till vem tjejen var eller vad Hare Krishna-rörelsen var. Eftersom jag inte var så uppmärksam på folk eller omgivningen. Så jag och Per delade många intressen, men var samtidigt väldigt olika varandra. Men bortsett från hans humor på banden så var han inte lika fjollig och tramsig och sepade inte lika mycket när vi umgicks själva. Så jag hade en annan bild av Per än vad mina kompisar hade. Jag kunde liksom se att Per började bete sig annorlunda och började sepa när andra var med. Så Johannes frågade liksom mig en gång efter söndagsskolan: hur kan du umgås med Per? Han är ju helt sepig. Så jag sa till Per: kan du inte försöka vara lite normalare bland andra? Men Per svarade bara att jag är jag ska inte behöva ändra på mig eller något sånt där. Men jag tyckte inte han var sig själv. Det var precis det som var grejen. Men jag kanske hade fel. Det kanske var med mig han var fake. För en gång i tiden hade han varit fientlig även mot mig. Men det fanns även ett sinne för humor i hans tramsighet som kunde vara underhållande. Hej, jag gick ut den där skolan som gör självmord. Så jag var så här, man öppnar mikrofonen och tappar in huvudet och jag på full fläsk och bara BADOOM! Pers humor och karaktärsdrag påminner om YouTubern PewDiePie. De verkar helt klart vara av samma typ, fast Per var något mer föraktfull. Och på den tiden fanns inget YouTube och folk hade inte ens internet. Så Per blev en slags personlig PewDiePie som bara jag och min brorsa visste om. Så om någon undrar varför jag tyckte det var kul att spela in på band med Per, så beror det på samma anledning som varför PewDiePie varit den mest populära YouTubern. Första gången jag såg PewDiePie så tänkte jag: han är precis som Per. Det är samma typ. Men det kunde bli lite väl mycket när Per började göra narr av folk på banden. Som till exempel Benny Olsson, som var en klasskamrat till Per med Down syndrom. Nu är det Svensktoppen. Oh yeah. Oh yeah. Ta det gör. Ta det gör. Ta det gör. Ta det gör. Med spett i, det är gott. Jag är sån långben, jag är alltså kusin Ludwig. Benny Olsson.
La. François, tala! Hej, jag är Lovis för kusin. Långben, kusin. Ta det upp! Ta det över! Jag tröttnade också på när Per hela tiden sa ta det i Jöva. Så jag hade från början ingen avsikt att fortsätta spela in när A-sidan på bandet var slut. Men av någon anledning så fortsatte vi och fortsatte på fler kassettband när även B-sidan var slut. Så jag har flera timmar av sånt här. Det mesta går inte att lyssna på. Inte det nu. Va? Inte ta det över! Så nu har det varit... Du kan inte prata gent och opinion. Du är det Sverige. Du är det inte svensktoppen. Nu är det reklamdags. Köp på ju, köp på ju. Ta det över. Hej, det var borsta som blev säger som så i sämst. Vad gott med äggpjutt. Fanta Light och registrerad trädemärks av the Coca-Cola Company. Fanta bensinsmakar rödden piss. Disney Family måste piggans vänner i äcklig mjölkkoka. Äcklig choklad. Du kommer jag hata Disney Family. Det finns 11 olika ful i vit choklad. Den stora förpackningen med 4 choklad och vit har fruktansvärt Disney-kort. Skicka inte den bästa vän för då tror jag att det är ett säp. Med tummeliten. Ja, jag är tom och liten. Jag ska berätta alla Stefan. som har hänt för galenskaper. Ja, jag har jag ska inte. Jag har slått ihjäl 2 människor, ja. Det var inte sant! Och till Ica i rutan. 5, 10, 15, 20, 21. Här kommer mina föräldrar in och avbryter oss ibland igen. Det var en mörk natt i Bennyland. Och Benny, han gick till sin mamma och sa, han åt upp henne med cigaretter och allt. Och det rökte lite ur näsan, men det struntade han i. Just det, Bennys mamma rökte cigaretter. Per tyckte hon såg ut som Laura Dern i Jurassic Park. Du måste bara vovkov. Vovkov. Vad var det nu igen? Då börjar vi med tävlande. Jag heter Ville. Aha, han är tillbaka. Nej, och det här sponsras av någonting vovkov. En dag skulle fru Malo ha en liten träff för alla sina kusiner i hennes stora hus bredvid bergreningsverket. Hon samlade ihop dem och det ena var Ben Olssons kusin. Han smälte mongolit, men kan han hjälpa? Och de bjöd alla, så bjöd hon på stekt hjärna från en ko. Men när Kulma åt lite av det, det var hennes mormor som vad äckligt, sa Kulma. Och det sa också Bennys kusin som var mongolit, men det kunde han inte hjälpa. Alla dog en efter en och till slut så sa Mulka som hade hand om festen: ha! Nu har jag erövrat stenen som du säger. Och så rolig var den. Nu kommer Prutt. En prutt. Av pruttgasus. Hör nu. Mycket bråttom.
Gud vad gott det brände. Ikan är förfallet med den uppvätna smörgåsen. Här har vi dig! In med dig, Erika. In med rätten! Jag vill ha en advokat! Här är jag! Ta en advokat, inte jag! Jag är advokat! Nej, du domare! Tyst i rätten, tyst i rätten! Varför anklagar honom? Varför? Nu kommer första frågan. Säg, varför åt du upp den där smörgåsen egentligen? Det gjorde jag inte! Ni har inga bevis! Ni har inga bevis! Det hällde ju koj på näsan, har ju sagt 100 gånger! Och det var en kojsmörgås! Det var inte den smörgåsen! Det där jag var då ju... Ica Korven var grön! Han var röd! Han har ju ätit den alldeles nyss. Vad säger du? Han är druckit. Ica ljusakar på vittnan, där hittar honom. Jag hittar honom i den där korvbordet, alltså där korvmackan ska ligga. Där har vi bevis! Han ska ha ätit upp smörgåsen med grön korv och vit någonting. Jag protesterar! För du sa tyst gästen! De kan inte slå ut mun! Ni kan inte tro på honom! Vadå, vi kan... Vad är det Ica menar? Varför ska vi inte tro på Ica? Jag tror på mig, tro på mig. Hur går det till här nu då? Vad har du att säga till ditt försvar? Inget! Advokaten Janne, vad har du att Jag säga? var hemma! Du har varit hemma, jag såg... Jag handlade! Har du något alibi då? Har du något alibi? Har du något alibi? Du har inget alibi. Tyst gästen. Fyrklövern! Du har... Jag orkar inte vara advokat till dig! Har du något alibi? Har du något alibi? Vad var... Sluta! Alla, men jag tyst i jätten! Nej, du är tagen för 100 års fängelse för att du med smörgåsen, du ljög ej! Ta fast honom, loje! Det gör inte jag! Det gör vi inte, jag skjuter honom med min klubba, slå ihjäl honom med min klubba! Jag minns att jag började lyssna på Ace of Base det där året. Alla lyssnade på Ace of Base då. David Patrikssons brorsa, jag tror det var Filip, hade deras första album Happy Nation på CD. Så jag fick musiken kopierad till ett kassettband. Filip hade en vattensäng, kommer jag ihåg. Jag tänkte, hur vågar man sova i en sån? Jag minns att Per tyckte en av killarnas röster i Ace of Base lät som Ben Olsson i låten Fashion Party. Vi spelar upp Ace of Base en del på de här banden. Gud vad gott och inte vad sega älskar, eller hur? Eller hur alla som inte heter Hampus? Per nämnde Hampus där. Det kanske var han som mer spelade Sega än Jens. Och Jens spelade Amiga eller på PC. Per gillade inte Sega. Jag hade aldrig spelat Sega. Men eftersom det var rivalen till Nintendo och Jens var på mig för att jag hade Nintendo, så hade jag inte heller någon bra bild av Sega. Vi kan bara samla liksom. Jag tyckte det var samma dag. Varför satt du på telefonen egentligen? Gör ingenting ändå. Ja, det är det, Andreas. Jag vill gärna in och näsa här. Stoppa in en bit med vad ska vi stoppa in? Ja! Alla som kan vad vi ska stoppa in Andreas tomma huvud kan ginga till mig. Jag hade ingen fantasi när det gällde att hitta på saker att säga eller vara rolig på bandet. För jag tyckte väl mitt huvud var tomt. Det var här jag första gången märkte att jag inte kunde uttrycka mig lika lätt som typ Per och Samuel. Att jag inte kunde variera min röst lika mycket. Jag lät mer monoton. Så jag utvecklade ett komplex för min röst. Det går inte idag. Pemma! Nu är det premiär på Fattigas handlar kikotokar jättegod idag och stör musbitar när man är på gott humör. Därför att de... Och telefon ringde visst. Ja! Stopp i mig utanför utan.
vårdhemmets dörr. Nu öppnar vi dörren. Ni hör här hur bra de spelar. Nu har vi föreståndare för vårdhemmet här. Kom! Nu ska vi intervjua han. Kom hit. Kom nu ska vi intervjua föreståndare för vårdhemmet. Är det gott att vara en föreståndare för vårdhemmet? Är det gott? Vad är det gott? Är det gott att rata? Vi kan intervjua en vårdhemmet. Kom hit, vårdhemmet, kom hit. Han vågar inte prata, han vill inte prata. Nu är det så här, nu är det slut med det här programmet. Nej, de dödade mig. Nej, jag dör. Utvändigt, nu är det. Nu kommer här. Kjell och Ikas värsta konkurrent. Janne James, Sherlock Janne. Janne heter jag. Det var en härlig vinternatt. I John i det fina alplandet. Hallersten. En mycket hemsk mördare vid namn Isbjörns Jan. Han klubbar ner alla. Och till det ska vara en jätteäcklig melodi. Och eftersom han dödar alla så måste Janne Långben. Han tog sin fina spegel och ett par gummiskalor, en lakrits. Också en stor vit Toblerone med margarinsmak. Och så gav han sig ut. Och träffade på den hemskaste mannen som... Isbjörns Jan. Ja, som han tog... Först tog han spegeln och när Jan såg sig själv så blev han så rädd så han sprang. Men kom snart tillbaka. Och då tog han sin Toblerone och matade honom med så att han blev helt jättefet av margarin. Han blev fetare och fetare. Och så var det fallet löst. Regi Arnold Jövola. Resten Va? påhittade. Och musik Per som klart. Theater var Andreas. På manus, ja det var Andreas. Och Isbjörns Jan, han var så sepig så han hör hemma på vårdhemmet om ni vill träffa honom. Ja, nu kommer snart en meddelande från Kockelikalund. Ja, Ja, jag kan gå. det är, vi glömde en sak. Kockelikock är dags för att laga mat med Kockelikock och Kockelikalund. Nu Kockelikalund, vad ska vi laga idag för något? Jag har inte mycket anekdoter eller material med Samuel från det här året. Så vi umgicks nog inte lika mycket vid den här perioden. Samuels själviskhet och fokus på sin egen vilja gjorde kanske att jag minns inte. Det enda jag kommer ihåg är att jag tackade nej till att umgås en gång när Samuel ringde. Och sedan några minuter efteråt så ringer hans morsa Solveig och säger: den som säger nej till kompisar har snart inga kvar. Vad fan vet hon liksom vad som pågår? Jag blev rätt sur det här året. För inte bara Samuels morsa, det var en annan vuxen som skällde ut mig. Jag och Per lekte vid vägen ner mot missionskyrkan på sommaren. Och en yngre unge kom och bråkade med oss. Och när han anföll mig så vände jag mig om och sparkade till honom i magen så han föll. Och då efteråt sprang han iväg. Några minuter senare så kom han med sin pappa, Bergil hette han, som också skällde ut mig. Så jag tänkte, varför får jag en massa skäll från vuxna för? För jag startade inte de här grejerna. Jag bara reagerade mot jobbiga personer. Men Berger skällde också ut Levi, Johannes och någon mer, tyckte jag det lät som senare. De sa något om att Berger tog tag i en av dem och lyfte honom upp och ner. Jag bara hörde lite av ett samtal i skolan när de pratade om detta, något de hade upplevt. Jag vet inte om Bergers son var inblandad där också. Men det är nog möjligt, för den ungen var bråkig. Men bekantskaper är ofta uppdelade i olika världar. Det är inte nödvändigt eller ens önskvärt att alla ska leka med alla liksom. Det kan vara bra att ha olika världar och olika personer att gå till vid olika tillfällen liksom. Mina kusiner kunde också vara en rätt annorlunda värld. För det var ingen värld man hade valt själv. Om mina kusiner David och Anders hade bott på Donsö utan direkt släktband till min familj så tror jag inte jag hade umgåtts med dem mycket alls.
eftersom vi inte delar så mycket intressen. Fast å andra sidan hade de bott så nära så vet man ju aldrig. Där jag och Per lekte var det även ett körsbärsträd i någons trädgård som jag och mina kompisar pallade ifrån. Vi pallade även jordgubbar i en trädgård mitt emot Cecilias hus. Jag vet inte om jag pallade något med just Per. Men jag minns att vi lekte där i grannskapet. En gång på elbyggnaden nära hans hus. Emils familj hade ett till hus precis där. Jag minns att det var utförsäljning på godis i affären en gång. Så jag och Per köpte massa godis billigt. Det var också runt den här perioden, kanske året innan. Så jag minns att jag hade svårt att se hur mitt liv skulle kunna bli som andras. Som de vuxna omkring mig. Med arbete, familj, hus, barn och bil. Jag tyckte inte det verkade kul att vara vuxen. Jag har alltid haft svårt att se min framtid. Aldrig vetat fullt ut vad jag vill sikta på. Men trodde vid den här perioden att allting ändå skulle rulla på och sluta som alla andras liv. Jag hade ingen aning om hur, men jag tänkte att precis som man börjar skolan och sedan konfirmerar sig och sedan tar studenten, så händer väl även arbete och familj. Men även saker som konfirmation och gymnasiet och annat var inget jag såg fram emot. Jag föredrog att leva i nuet och gillade inte tanken på förändring. Ni kanske märker att jag inte haft någon kamerafilm att visa det här året. Som sagt, det mesta av mina föräldrar filmade är från 91 och 92. Jag tror att en bidragande faktor var att det inte var något bra väder den här sommaren. Det första klippet från 93 är när mamma, pappa Joel och Erik Adolfsson är ute med farfar Snipa och dörjer makrill. Även om jag inte var med så tar jag med klippet, eftersom det är det enda vi har ifrån Gäldes Snipa inifrån. Kent har nog tröttnat på att använda videokameran, för det är mamma som filmar. Sedan började vi i 6:an på mellanstadiet den hösten. Jag har slutligen hamnat på nedersta raden på klassfotot. Darkwing Duck började på Disneyklubben den hösten. Och Jurassic Park kom på bio i september. Per åkte med när min familj gick och såg den. Per spelar Jurassic Park-temat på Joels lilla keyboard. Så här måste vi ha sett Jurassic Park. Detta är ändå rätt tidigt i bandmaterialet. Så det mesta vi spelar in måste vara det på hösten. Nu kommer pruttljud. Det finns många olika pruttljud i världen. Och nu ska jag demonstrera några. Jag är pruttkännaren och min assistent börjar här med den första prutten som kallas brännare. Ja. Jag kan lägga av den. Det brände så mycket. Nu kommer det den andra som kallas för elprutt. Oj, det kommer Jaha, den kommer nu. Det kallas för elprutt. Sen har vi en enkel, dubbel, trippel, Tetris. Tetris! Och detta var allt. Tetris är det... Vi ska ha kompromiss. Detta borde funka. Vi ska lägga om. Jag ska se det snabbt. Jag vill inte gå långt bort. Nu kommer en gubbe som ska intervjua mig, Malu. Intervjua mig då för fitta. Det himla as. Börja prata då. Stefan, säg något! Du säger inte där om hon går ligga med benet på knät. Modet på dass. Nu börjar den. Nu kommer det om handla om modet på dass. Som skedde när
Aka! Stoppa in sitt huvud i toalettstolen och spola. Så dog Aka. Ja. Och nu ska ni få en invitation. Men Aka stoppar in i huvudet, du vet vad det är. Sen kom jag in på där så smällde igen dörren och mig. Att han var borta. Hon hörde hur det droppade från kranen. Och så droppade Blod! och spolade i toaletten. Och huvudet kom upp. Det var egentligen ingen toalett, det var Kevins mun. Som var mördaren. Ta upp luren och ner fort och sluta telefonen. Fattar du? Slötta. Jag minns att jag också sa Velatte. Och du är så störd. Han är lite pratfeg. Hej, det är Jute. Och så bra. Erik Adolfsson. Hörde ni smällen? Så mycket som man tror. Vad händer när du tar på det? Ingen aning. Du blir tyst. Förutom Ace of Base så kopierade jag även soundtracket från Jurassic Park till kassettband. Samuels halvbror Björn hade den skivan. Jag och Per använde ofta den musiken i bakgrunden när vi skulle ha dramatisk musik. I slutet av 93 så skaffade pappa även en CD-spelare. Och då lånade jag den skivan om Björn. Och eftersom mina föräldrar ännu inte hade köpt några skivor så blev det att vi spelade den skivan. Ja, men och det kom ut 4 unga urhängare och sprang runt helt fritt. Men då kom det massa kor som Sven Larsson och tog med dem. Och då skiljer jag efter jag ljuger. Planeten Larsson, det var från Darkwing Duck. Fångarna på fortet, ja. Så många tv-program man kollade på som man glömt bort. Ibland spelade jag in med Samuel, David eller Stefan utan Per. Ja, nu ska vår assistent Göran Ramarna ställa sig upp. Det var inte så svårt. Det var ingenting, det var vanligt. Jag sitter här. Hej! Hej nu! Här är jag i denna filmstudio. Jag är med Kurtan och Arne. Och vi sitter här och pratar. Det vill jag säga. Ja, så du hör. Nu vill jag säga någonting. Hör du det hos Andra Väldigt roligt. Jag ligger här i säng. Ja, jag ligger och vilar. Och David sitter i en stol med en pösmun. Och nu kommer Karlun in för en dörr. Och där slår han en foten. Han har hämtat Joels radio. Alltså jag minns inte det där. Jag lyssnar aldrig på det här igen efteråt. Han heter Disco-Rock. Han har 104 år. Här har vi Stefan Edberg. Han är pensionär nu. Han har börjat med rock helt nyligen. Det är sån här, vad heter det? Pensionärsrock. Det är mode nu. Ja, jag har faktiskt börjat med det nu. Men ditt hjärta är visst dåligt. Men jag spelar ändå. Börjar spela någon gång då. Jag är pensionär. Han är pensionär. Jag heter Stefan Edberg och jag är pensionär. Han är pensionär. Han är pensionär. Pensionär. Han är bara 57. Han bara 57. Bara 57.
57, bara 57, 57, bara 57. Ja, bara spela. Just det, Spaceballs. Det våras för rymden. Den filmen såg vi massa gånger. Och Per visade även Stjärnornas krig för mig. Jag såg Spaceballs innan jag såg Stjärnornas krig. Och av Stjärnornas krig-filmerna såg jag Return of the Jedi för de andra. För det var den enda Per fick tag i. Men det jag gillade mest i början var rymdskeppen och rymdstriderna. Och försökte bygga några skepp i Lego. Och sättet de ska göra det på får ni snart se i denna film. Okej. Nu är det reklam för narkotika. Vill ni ha narkotika? Vill ni ha amfetamin? Det är bra. Vill ni bli feta som Benji? Det är bra. Äter ni diarré till frukost, lalla? Hörni. Nu kommer... Nalle. Frutt. Det var en gång i 7 millimeter skogen. Och där bodde Nalle Prutt and friends. En gång kom kaninaren som en dag var så trött. Men Nalle Prutt slog honom. Han sa och det la han med. Sen kom Nalle Prutt och sa min hund kanin. Jag vill ha min hund av dig som vanligt. Och då la ni! Arsenik ni. Och sen kom Nasse. Nasse, ge mig lite mer kokain. Knullmälorna blev till fred i flera hundra veckor. Men en dag kom... Röjlånerna. Och sabba hela planeten Kukfitta där knullmälorna bodde. Så för några knullmälor flydde i deras rymdskepp Bajkorv 1 ut i rymden med RTP. Ursäkta, vad betyder RTP? Röviga tuttars penisar om du undrar. De följer efter oss, jag är ledaren, den torra gubben. Vi måste fly från dem, de är så farliga. Och deras ledare, vi sticker nu. Tryck på RTP. PS det betyder... Röviga tuttars penisar. Sigma, tryck på knappen. Handen, flyger stor vit blixt som jorden kom till Dinosaur. Kaboom! Skeppet landar med en björk. Vi måste åka genom rövhålet till den här planeten. Nu är vi inte längre knullmälorna. Nu är vi Dino Fuckers! Ja, den torre gubben. Och då tar den torre gubben. Använder mitt MFP på den där rövhålosaurusen där borta. MFP betyder mental förvårdad projektorkuk betyder det. Och han siktade, han sköt och missade och studsade och den träffade den med en torrgubben som är ännu torrare. Och samtidigt har hjularna Kraschade på samma planet. De fångade en tyrannosaurus och tog den sitt våld med en brainbox. Jag sköt mot den fokuserna. Men den torra gubben. Men den torrgubben siktade med sin innepenis och siktade. Och sköt och missade och det studsade och träffade den torra gubben som blev ännu torrare. Nej! Brännboxen gav! Vi kan inte kontrollera djuret längre! Och med de orden vann Dinofuckers, men de har fortfarande... Men de lånar inte upp för de ska ha ATP. Nu kommer fortsättningen. ATP betyder
Vad betyder det? Nu kommer jag på Jövja tuttarnas penisar. Samtidigt ser rasp vad som händer. Rasp till Måste du läspa när du pratar? Jag måste läspa. Gick på Gud vad gott det känns. De kommer och fight mot dina t-shirtar. Hon började springa och svang och det ska vara den häftiga musiken till. Råkade vi träffa motorn? Fälla. Och då skulle tojgubben visa upp dig. Alltså, han missade. Det studsade och träffade den tojgubben som blev ännu torrare. Till gömstället. Den torra gubben och en till gick dit för att skjuta. Och då sa din ande, täck mig, den gamla torra gubben, jag är snart igenom. Och såg att de höll på och pinna Sigma. Och då på den 5:e gången skulle tojgubben styla sig och han sköt. Han missade. Den studsade och den träffade den tojgubben som tojgade ut och blev till en dammhög. Och då sa Sigma, så går de och har en injepenis. Och de såg en Tyrannosaurus rex och svingande med ett enda ben. Alla hade trott att han hade 2 ben men han hade bara 1 ben och 2 huvuden. Han hoppade och där. Nu kommer reklam för hushållsvapen! Med vanilj. Hushållsvaffers! Med vanilj. Hushållsvaffers. För dig med tummen i röva. Det var Jurassic Park 2. det kritas med. Hoppa in i gymraketen och dörren håller på att stängas jättesakta. Och han kommer motspringande mot dem vid krafter. Och det är precis han inne. Och det stängdes. Och hans huvud innanför men kroppen är på utsidan. Men det stod Brachiosaurus. Spajka på den med sin feta fot. Så att den rullade. Och det ringde in i fångosten. De lyfte på ljudet. Det var Malina Ivarsson som hade Jag tyckte det var så roligt när Per nämnde Malena Ivarsson som ringt fel. Jag fattade inte var han fick allt ifrån. Och jag visste liksom inte vem Malena Ivarsson var. Men jag tyckte det var roligt ändå på grund av den absurda situationen. Nu med Google kan jag kolla upp att hon var någon slags svensk sexrådgivare som faktiskt var med i ett avsnitt av Fodda blommor med Kurt Olsson. Men det är det som var skillnaden mellan mig och Per. Han var mer utåtriktad och tog in mer intryck från media och omgivningen som han kunde använda mer spontant. Medan jag som var mer inåtriktad inte var lika uppmärksam eller intresserad av det yttre. Och därmed inte hade lika mycket material att arbeta med i att göra humor och liknande. I början av oktober åkte vår familj till Kreta en vecka. Och då fick vi lite sol och bad eftersom vi hade haft en regnig och kall sommar hemma. Han drunknar! Det börjar så vackert. Och det var första gången jag åkte flyg. Jag hade heller inte varit utomlands innan, förutom i grannländerna Danmark och Norge. Så det var lite intressant, men jag är inte så entusiastisk eller lättimponerad. Och dessutom, precis som på Rävholmen, kunde jag bli lite uttråkad utan kompisar. Jag kan inte minnas att jag tyckte det var något märkvärdigt. Att det inte var så stor skillnad på att vara där eller hemma på Rävholmen. Och som sagt, jag är inte så förtjust i sandstränder, så jag föredrog nästan poolen. Fast de vågorna var lite kul. Vad heter den? Kruse.
Vi hyrde bil en dag och åkte till en annan sida av ön och badade. Det är rätt tröja. Jag lägger bilen. Jag minns att det var ett ungt par som badade där och sprang runt nära oss. Och tjejen var topless. Synd att hon inte kom med i bild. Jag minns faktiskt att när jag gick på toaletten en gång där på Kreta så såg jag att ollonet på min penis var full av röda sprickor. Jag blev lite skraj och undrade om det kunde vara någon tropisk sjukdom. Men jag sa inget. Sedan nästa dag när jag gick på toaletten så var sprickorna borta. Och därefter har jag aldrig sett sådana sprickor igen. Och jag minns att jag tänkte att det kanske hade något att göra med könsmognad. Precis som när tjejer får mens. För i sexualkunskapen så nämnde de något på en undervisningsfilm om att killar får en motsvarighet till mens. Som till skillnad från tjejer bara sker en gång och snabbt går över. Men jag minns inte vad det var. Och jag har aldrig hört talas om något liknande igen. Vet inte om andra killar har märkt av något sånt. Det här är första gången jag berättar om det. Men det kan ha varit något annat också. Just det, ja, det var det på Kreta som Joel började använda mitt cyklop. Så att jag inte fick ha det i fred. Jag minns också att mina föräldrar kommenterade att Joel var bättre på att simma än mig. Så där när jag krålar så tänkte jag att jag ska visa att jag kan simma bättre än Joel. Ja. Sedan minns jag inget mer. Förutom att vi var ute och åt på restauranger varje kväll. Och att min engelska hade börjat bli så bra att jag kom på vilket ord smak var på engelska. Vi diskuterade hur vi skulle fråga vilka smaker av milkshake de hade. Och jag var den som kom på att smak hette flavor på engelska. What flavor of milkshakes do you have? Sedan ville jag prova att filma dagen då vi skulle åka hem. Ja, 2, 6, 4, 5, ja. Där, det blir jag sagt starkt. Upp till. Pappa, Joel, mamma, hallå, så jag. Nu försvinner vi. Det räcker med det. Jag vill ta ett kort. Du tar ett kort. Hur mycket är det kvar på filmen ungefär? Filmen. Ja, hur länge var den film? 1 timme? Det kanske inte är så bra, men... Ska han ta kort nu när du filmar? Sedan redan veckan efter så åkte våran klass till Lidhult och besökte våra brevvänner där. Och den gången åkte jag med ganska frivilligt. Kanske för att Lidhultborna kom på besök på våren så jag hade träffat Svante. Jag minns dock inte så mycket från Lidhult. Förutom att jag, Levi och någon mer sov i Svantes vardagsrum över natten. Och vi fick kolla på en film om vi ville, eftersom tvn stod där. Svante hade rätt många filmer inspelade, så han gav oss en liten anteckningsbok där han hade alla filmer de hade uppskrivna. Och jag tyckte det var en smart och händig grej. Så när jag kom hem gjorde jag en liknande bok med alla filmer och VHS-band vi hade, som blev väldigt användbar. Då när vi var hos Svante så var jag lite intresserad av att se Gremlins 2 igen, när jag såg att han hade den. För jag hade inte sett den på flera år, och den första filmen hade gått på tv i början av 92. På den tiden trodde jag att om de visade den första filmen så visade de även uppföljaren veckan efteråt. Men Gremlins 2 kom aldrig.
Men Levi skulle bestämt se Rocky 4, där Dolph Lundgren är med. Så Svante tog fram den filmen åt oss innan han gick till sitt rum och la sig. Jag hade aldrig sett någon Rocky-film och var inte så intresserad i en film om boxning. Men jag sökte emot för jag brydde mig heller inte särskilt mycket vilken film vi såg. Men den var rätt spännande som jag minns det. Så den var okej att se. Men Levi satt hela tiden och frågade mig vad jag tyckte om saker i filmen. Vad tycker du om det? Ser du vad det är? Typ. Och dagen vi åkte ifrån Lidhult var det en artikel i lokaltidningen om oss öbor som hade gästat. Så jag tänkte läsa vad det står. Fredagen den 15 oktober 1993. Skärgårdsungdomar gästade Lidhult. Ett utbyte med årliga besök har på senare år etablerats mellan Lidhultsskolan och skolan på Donsö i Göteborgs södra skärgård. På onsdagsmiddagen anlände 17 elever med 18 elever är vi på bilden. Bara Jenny saknas. Anlände 17 elever med lärare i Donsöskolans 6:e klass till Lidhult. Gruppen togs emot av Lidhultsskolans 6:a med klassföreståndare Evi Jonsson, som i somras hade gjort ett 2-dagar besök med sin klass på Donsö. Utbytet har pågått några år och föregås av brevväxling mellan de aktuella klasserna. Initiativet till kontakter mellan skolorna i Lidhult och Donsö har tagits av läraren Evi Jonsson i Lidhult, som är född och uppväxt på Donsö och varje sommar brukar besöka sin hemö. När eleverna från Donsöskolan anlänt samlade Evi Jonsson gästerna och den egna 6:an i klassrummet och informerade om vad som skulle hända under de 2 dagar som besöket skulle omfatta. Det planerades bland annat en orientering i skogen, sa Evi, som förvissat sig om att ingen älgjakt pågick i det aktuella skogsområdet. Ingen ko på hela ön. Utbytet mellan Lidhult och Donsö är ett fint grepp, eftersom de 2 orterna är varandras motsatser. Medan Lidhult ligger i en skogrik trakt, där lantbruk och skogsbruk är urgamla näringar, är Donsö och Vrångö, som tillhör Donsöskolans upptagningsområde, typiska skärgårdsöar, praktiskt taget skoglösa. Det finns numera inget lantbruk, inte en enda ko på hela Donsö. Det var en grupp vakna och trevliga ungdomar som kommit till Lidhult. Smålänningen, det måste vara lokaltidningens namn, infann sig i klassrummet och undrade om öborna ville stå till förfogande för en liten intervju. Ska vi komma i tidningen? Då blir vi ju världsberömda, var den spontana reaktionen i den glada gruppen. Hur stor är Donsö? Undrade skrivaren. Den är på 2 kvadratkilometer och det bor 1450 personer på ön, blev svaret. Donsö ligger mellan 2 andra öar. I norr den stora ön Styrsö. I norr? I väst är det väl den ligger. Söder om oss ligger Vrångö. Vrångö är större än Donsö till ytan, men där bor bara 400 personer. Och Donsöskolan har elever från både Donsö och Vrångö. På Donsö finns lekis och låg- och mellanstadieskola, medan högstadieskolan ligger på Styrsö, fick vi veta. Fisket huvudnäring. Smålänningen förmodade att alla 3 öar har fisket som huvudnäring, och det stämmer bra, så ungdomarna. Donsö har ett 10-tal stora fiskebåtar och några mindre, och på Vrångö har man 8 rejäla båtar. Och var fiskar man? Var nästa fråga, något korkad. Man fiskar där fisken finns, blev det helt korrekta svaret. Och fisken finns både i Nordsjön och i Östersjön, mest torsk och sill. Östersjön, ja, dit var Donsöfiskarna ofta, och då går man ju in i tillfälliga hamnar i anslutning till fiskeplatserna. Hur många av era pappor och bröder och andra Donsökarlar har fisket som yrket? 100 ungefär, men många fler jobbar inom sjöfarten, blir svaret. Och man upplyser oss om att Donsö har 5-6 stycken stora rederier och många båtar. Man fraktar mest olja och styckegods. Nyligen sjösattes en ny tankbåt på 1600 ton och den kostade visst 200 miljoner kronor. Vi flyttar inte. Ska ni bli fiskare när ni blir stora? Nej, det skulle man inte. Bara en grabb som heter Magnus ämnade välja det yrket. Vill inte Levi bli fiskare då? Han var ju den enda som blev fiskare några år. Men några hade varit med ute på havet. Många av Donsös invånare pendlar naturligtvis till arbetsplatser på fastlandet. Främst då i Göteborg, dit passagerarbåtarna går tätt. Tänker ni flytta till fastlandet när ni blir vuxna? Nej, absolut inte, blir svaret. Och det var enhälligt. Ja, det är rätt många som har flyttat. Bara jag, Daniel, Magnus, Johannes och Levi
bor kvar på Donsö. Jonas Nilsson bodde ett tag i Kalmar, men det senaste har han också bott på Donsö. Lars bor kvar på Vrångö och Jonny och Jenny bor på Styrsö. Andreas Ström bor på Björkö i norra skärgården. Sara bor i Fiskebäck. Samuel och Anna Claesson bor i Göteborg. Emil och Erik Sjöberg bor i Kungsbacka. Anders Bergman bor i Gråbo. Frida bor i Nynäshamn utanför Stockholm. Josefin bor i Linköping. Och Anna Bergman bor i Whitby, Ontario i Kanada. Jag minns att Jonas Nilsson vann ett spel i Nordstan när vi kom hem efter någon utflykt. Kanske var det på hemvägen från Lidhult den gången. Han ville vinna ett Super Nintendo, men vann bara ett spel, Starwing. Och eftersom han inte hade någon konsol att spela det på, så gav han spelet till mig. Jag hade läst recension om det i Nintendo-magasinet. Det hette ursprungligen Star Fox. Men jag hade inte varit så intresserad av det. Dock visade det sig vara ett bra spel när jag väl spelade det. Ett av mina absoluta favoriter till Super NES. Så det var bra tur att Jonas vann det spelet den gången och sedan gav det till mig. Jag minns att vi satt och spelade det på mitt kalas i början av 94. Det var inte många som hade Super Nintendo på Donsö nu när jag tänker efter. Jag minns inte att Samuel någonsin skaffade ett Super NES. Jonny hade Super NES, för jag minns att jag lånade R-Type av honom. Det spelet hade cool musik som jag spelade in på kassettband. Den här julen var sista julen jag önskade mig tv-spel i julklapp. Innan jag började tappa lite intresse för tv-spel. Så jag vill nämna Mega Man 5 också, eftersom jag har nämnt de andra Mega Man-spelen hittills. Både Mega Man 4 och Mega Man 5 kom ut 93. Mega Man 5 var det sista Mega Man-spelet på Nintendo 8-bit som jag skaffade. Jag tror jag önskade mig det till julen 93, för det kom ut i november det året. Men det var ett dilemma, för jag ville ha Super Mario All-Stars också. Men Joel var också intresserad av Mario All-Stars, så han önskade sig det istället, så vi fick båda. Jag var intresserad av Mega Man 5 eftersom Proto Man skulle vara huvudfienden den här gången. Och Proto Man hade man bara sett lite grann i de 2 tidigare spelen. Men det visade sig bara vara en förklädd Dr. Wilde-robot, vilket var lite förutsägbart. Så det var 2 slott i Mega Man 5 igen, men de sög. Särskilt Proto Mans slott med trist design och samma lilla boss efter varje bana. Medeltidsslottsstilen passade inte riktigt framtidstemat. Det hela började kännas som en formula efter Mega Man 4. 2 slott, bara en bossmusik och ett nytt slutbosstema för Dr. Willy. Fast allting mycket sämre. Bara ett musiktema till varje slott i Mega Man 5 istället för 2. Och när man möter robotmästarna igen, vilket man gör i alla spelen, så var deras rum bara en återanvändning från deras banor istället för nya rum i slottet. Det var som att de inte lagt ner något jobb på det. Kändes billigare jämfört med tidigare. Sedan får man extra liv av fiender nästan hela tiden i Mega Man 5, så spelet är också lätt att klara. Men robotmästarnas banor i början höll faktiskt högre kvalitet än i Mega Man 4. Grafiken med bakgrunden som rörde sig var nästan på 16-bit nivå. Särskilt Gravity Man var en cool bana. Jag och Per brukade säga att om man kombinerar robotmästarna från Mega Man 5 med slotten i Mega Man 4, så skulle det bli det bästa Mega Man-spelet. Fast robotmästarna i Mega Man 5 har bara coola banor. Deras vapen är inte intressant att använda. Så jag tröttnade på Mega Man här. Jag visste att Mega Man 6 var på väg i Japan, men jag var inte så intresserad längre. Jag ville att ett Mega Man-spel skulle komma till Super Nintendo istället. Jag minns också att jag fick filmen Tillbaka till framtiden på julaftonsmorgonen, innan vi åkte till Tranemo. Jag hade aldrig sett den innan, och hade inte önskat mig den heller, men den blev en av mina favoritfilmer. Jag minns att Joel lånade Tillbaka till framtiden 2 av någon klasskamrat som hade den inspelad. Och jag lånade 3:e filmen av Jonas Nilsson den följande våren. Vi firade jul med Doris familj i Tranemo. Jag och David var tomtar. Och här var det 2 käcka tomtar. Ja, det är så.
Ladda mina kameror här. God jul David önskar mormor och morfar. Ja, David han har gått ut, han är tyvärr inte här. God jul Olof från Sofia. Nu får du gå och hämta den, Olof. Nej, allsing då. Får du ljuga bara? Det kan vara David. Dålig stil. Ja, det är nog David då. David står jag. Du börjar bli gammal. God jul Andrea. Ska David och Sofia och Olof. Lägger du Andreas kappan under din stol där? God jul David från Andreas. Det var härligt ett år. Det är du igen. Det här är nog enda filmmaterialet vi har från Tranemo. God jul familjen Andersson önskar Silja. Från Olof, ja. Kan du gamla Ge den till mig, Olof. God jul Tack ska du Sofia. ha. Alla sommarregnar och lyser Vad fantastiska tomtar det kan man säga. Vilka tomtar! Ja. Då får jag tacka tomtarna för detta då besöket. Hoppas att de kommer tillbaka Nu ska nästa år. alla tacka i hand. Från familjen Karl. Är det samma kakor som i kylskåpet? Just det ja, det var den julen jag fick boken med svenska förnamn. Jag hade önskat mig den eftersom jag ville kolla upp vad folks namn betyder. Kom ihåg att det här var innan internet, så det gick inte att googla någonting. Jag är starken. Ska jag slå upp Torbjörn nu? Jag växlar benen kvar Jag på kan nu. börja här då. Är det någon som vill ha en hemmagjord korv? Ja. Ja. Skåla. Skicka runt den sen. Vill du ha korv sån här? Det räcker Andreas. Det räcker. Nu är de näsan. Redan nykomna. Ja, kolla ner hela tiden då. Okej, nu. 2, 3. Ja. Jag undrar om jag sparkade till honom avsiktligt där för att han började kasta snöbollar förut. Nu har vi Andreas. Jag minns att jag var lite irriterad att jag aldrig kunde träffa honom riktigt med en snöboll. Jag missade hela tiden. Nej! Han missade! Det är en apelkatt. Just det, Torbjörn kom ut och började kasta snö på oss med en snöskyffel. En sak som jag minns att jag och David gjorde ibland var att se vem som kunde bygga starkaste bunkern. Leken gick ut på att vi skulle bygga in varsin pyttekula i dominobrickor som ett fort eller bunker så att kulan inte rörde golvet. Och sedan försöka spränga varandras fort med en tredje kula som vi kastade mot varandra längs golvet. Ett skott i taget, där vi turades om tills någons kula rörde vid golvet. Tills dess kunde det ibland ge upphov till sådana kreativa lekar. Jag minns även att vi spelade rappakalja en del. Jag minns att jag tjatade en del på de vuxna att vi skulle spela det varje gång vi var där. Och så spelade vi badminton i trädgården en del på somrarna. Jag och pappa mot David och Torbjörn. Men här slutar 93. Jag minns inte hur vi firade nyår. Hittills är det mina föräldrar som har filmat med videokameran. Men nästa år började jag använda den.